What the hell is the world coming to? Absolut, det tänker jag inte köra emot. Jag satt och tittade på en mixer. Men jag satt i Götene. Jag förklarar för jag är i Götene. Jag är inte hemma för så 2 dagar. Nej, jag vet inte om jag åker ner. Och jag kanske åker ner. Men ingen jag kan garantera det. För jag är väl att bil. Ja, det kan vara 2 dagar. Ja, men jag så ös det. Jag vet. Nej, snabbt och koncist här. Då skiter vi i det. Jag tycker områdena i Köping, det är inget bra köp där. Titta efter en annan där istället. Det var ju någon som visste någonting om den. Ja, men okej. Varför släpper du in en sån? Eftersom jag inte kan låta bli. Vad är det som inte är bra? Lyssna inte på Ville. Som vi kallar dem. De nya. Men det återstår att se sedan. Se vad min transportledare säger. Men jag tror nog att jag får hämta den imorgon. Jag hinner ju ändå det imorgon. Men vad fan håller du på med? Stannar och släpper ut trafik. Vi ligger på huvudled, din jävla idiot. Och han hade orange tröja på sig. Det är en sån här bollbandsställ. Helt plötsligt bara stannar han på huvudled och släpper bilar från båda hållen. Jag behöver fan inte stanna på huvudled på det viset. Du har inte glömt någonting nu? Nej, han hade absolut inte glömt någonting. Nej, det var bra, så jag. Han hade glömt att koppla släpet så det hade inte gått i lås. Fanns inte i luftslangar och sådär. Och sen så körde han iväg. Sen fick han stå där och skruva om slangar och jävelskap som hade gått om. Right now, all these rivets, take this lockered off, take the old decals off. Let's see that. 94, probably 95 last time this was registered. And then of course I got to paint the front black, the paint.